Och det här har ju fortsatt eh, fått en del efterspel. Idag på, på Facebook så har du kommenterat. har det kommit uppgifter om att politikerveckan i norra Stockholm kommer ske i samarbete med, med Kakan Hermansson. Och då skriver du så här. Jag kommer idag att meddela arrangörerna att jag inte avser närvara och hålla tal på Järvaveckan, vilket tidigare planerats. Om denna person på något sätt är en del av deras evenemang. Varför sätter hon stopp för din medverkan? Det här är ju en person ska vi veta, som har uttryckt väldigt, väldigt, väldigt skarp, skarpt polisförakt historiskt. Det har jag väldigt svårt för när vi samtidigt har flera hundra skadade poliser efter de här upploppen kring koranbränningarna. Det är den ena, det ena skälet. Det andra skälet är att jag vill inte legitimera hennes vänsterextrema åsikter och då väljer jag själv, om jag tycker att ett evenemang är tillräckligt seriöst för att jag ska delta, då gör jag det. Jag har svårt att se förutsättningarna för att det ska bli seriöst om hon men, är, men är inte, programledare. Men är, är det inte bättre att ta debatten ja, men jag ska inte, när vi lever i en, en demokrati? Hon är ju då i den inbjudan jag har fått, hon är ju angiven har vi sett nu som programledare, det vill säga det är ingen jag ska debattera med utan det är en person som ska professionellt seriöst, opartiskt leda det här samtalet eller det här det evenemanget. Och jag tror inte att det lyckas särskilt väl, för hon, hon är en väldigt extrem person. så att Det är inte aktuellt för mig att delta om hon, om hon är del av det här evenemanget. på det sättet. Men Almedalsveckan, om hon skulle dyka upp där? skulle du backa från ja, men Jag det också? bryr mig inte om vem som dyker upp var. Almedalen sköter vi ju själva. det är ju vårt evenemang. Fast Och då, du säger ju precis att du, du bryr dig om vem som dyker upp. Eftersom nej, jag hon bryr mig, gör mig det. om vem som är programledare på ett evenemang. som jag ska delta i. Då vill jag ju veta att det är en person som jag har förtroende för att kunna sköta det seriöst och professionellt och det tror jag inte att hon kan. Eh.